Hej och välkomna till Fornells RC. Idag kör jag en liten unbox utan kartong. Jag köpte faktiskt den här Sky RC-laddaren begagnad av en kompis. Den här Sky RC-laddaren är lite kul för att det är Sky RC T200. Den har jag rekommenderat till kanske 20-30 personer minst som har frågat mig vad ska jag ha för laddare. En smidig dubbelladdare. Och då har jag rekommenderat den oftast. Sista tiden. Tidigare så var det mycket D100 som var bra. Och D200 hette väl den också tror jag. Dubbelladdaren där. Men sista åren har det här varit en av mina go-to-laddare som jag vet fungerar väldigt bra. Men jag har av någon anledning aldrig köpt den själv. Jag har ju testat den såklart för att veta vad jag rekommenderar. Men jag har inte ägt den själv och använt den. Så då köpte jag den här begagnad och jag tänkte jag skulle visa den. Det är ingen ny laddare på något sätt men en väldigt smidig laddare. Storleksmässigt otroligt liten faktiskt för att vara dubbelladdare. Och den här klarar då ända upp till 6S. Jag har inte alla siffror och jag kanske säger fel också. Så att jag lägger med en länk till Autopartner. De har den i lager nu. Så får ni titta själva exakt vad den klarar och inte klarar. Den kommer funka perfekt för det jag ska ha den till just nu. Och det är att ladda. Eller vi gör så här. Vi tar det sen. Vi börjar med att visa den först. Det som ingår när man köper laddaren är då såklart laddaren. En kabel för att använda hemma. Vanlig 220. Kopplar vi in den. Så. Som alla, eller de flesta andra laddare så låter den ju en del när man använder den. Det går inte riktigt att komma ifrån. Den har uttag. Det här är inte så ovanligt längre. Tidigare, om man tittar tillbaka på hur laddare såg ut förut, så var det oftast två stycken bulletkontakter in i laddaren. Och det är många laddare som har det fortfarande, men många Sky RC lite mindre, enklare laddare som den här har XT90-kontakt istället. Det innebär det att har man ett XT60 ska det vara. Då gör man helt enkelt så här att man stoppar bara in den rakt in i laddaren så. Och balanskabeln. Och ska man ladda ett batteri ska man ju givetvis alltid ha en lipopåse. Nu ska jag bara visa hur man kopplar in batteriet och då har jag ingen lipopåse framme. Så. Enkelt. Inga andra kablar eller någonting. Här tycker jag att det blir lite tajt. Så därför skulle jag rekommendera att man istället har en förlängningssladd. Eller köper ett sånt laddningsbräda. Men den är väldigt enkel att ladda. På det här sättet. In med kontakten så. Sen väljer man då bara lipobatteri. Enter. Lipo balance, som i det här fallet, 2 ampere står den på. 2600 är det här, så jag kan ju höja den lite. Jag höjer den till 2,6. Då blir det alltså 1C vi laddar i. Håller in den. Connection break. Satte jag den fel kanske? Ja, det här kan jag hålla på med ett tag. Det lyser en lampa på laddkanal A. Det innebär att det är den jag håller på och försöker ansluta till. Byter man till den istället. Så står den på 3,2. Då gör vi så att vi ställer ner den till 2,6. Håller in den. Då går den igång och laddar. Då ser ni att det tickar på här. Sen kan man ju kika på volten per cell.
Man kan kolla hur mycket procent. Endvolt, vad det ska vara i slutet. Och massa andra grejer. Men vi stänger av den där istället. Så enkelt funkar det att sätta igång. Stoppa i ett batteri och börja ladda. Då kan det ju vara lite så att man kanske inte har alla batterier. Eller man kanske inte har några batterier alls med XT60. Då får man istället göra så att man köper laddkablar. Ett alternativ är att man löder egna. En XT60-kontakt. Och sen kan man sätta på precis vad man vill här. Annars kör autopartner väldigt smidiga. Det här är en XT60 till XT90. Och det är XT90 jag använder på de flesta av mina batterier. Då gör man bara så att man stoppar i den där. Tar det här som är 4 cells. Stoppar i den där. Och nu ser ni att det blir lite långt här. Då har man några alternativ. Det som jag sa tidigare, att man sätter i en sån kabel där. En förlängningskabel helt enkelt. Och till batteriet. Stoppa batteriet i en lipopåse. Ställer in den då på 5,5 istället. Balans. Och det finns då balansladdning. Det finns urladdning, discharge. Det finns storage. Och det finns fast charge. Och det finns charge. Jag skulle säga att man bara behöver använda 2 stycken lägen. Lipo balance alltid när man ska ladda batterier. För då laddar man så att det blir balans i dem. Och storage när man har slutat köra och vill få upp batteriet till storage. Eller få ner det till storage. Så är det de 2 lägena man kör. Men nu tar vi lipo balance. Höjer den till 5,5 då. 5,5 ampere. Och 4 celler. Så. Otroligt enkelt med menyerna och allting också. Ett alternativ man kan göra annars är att man har en sån här balansbräda. Då stoppar man in den där. Och sen så pluggar man i då 4, 2, 3, 4, 5 eller 6 celler. Och det här finns också att köpa löst. Det är egentligen vad man... Den här, jag kommer använda den här laddaren i princip bara på bana. Vi får från och med i år på Västerviks RC bara ladda med 1C. Då kommer jag ha den här laddaren på banan. Och jag kommer ha 2 stycken sådana här 4-cellskablar ut. Och de här till mina XT90-kontakter. För att kunna ladda 2 batterier samtidigt. Det finns en uppsjö med adaptrar. Det kan ju vara så att man kör EC5. Kanske till och med Traxas batterier om man vill använda det av någon anledning. Det här är 3 cells med XT90. Ja. Det finns sådana här åt båda håll. Flera olika varianter att köpa. Supersmidigt just när man laddar. På bilen så ska man aldrig använda sådana här. Om man inte bara i värsta nödfall. För då ska man hellre löda på rätt kontakt direkt på EC1. Det blir aldrig bra att ha massa adaptrar när man kör. Det vart som vanligt lite rundsnack om allt annat också. Men det jag ville visa var då. Den här laddaren T200 som en otroligt smidig, prisvärd laddare. Och man kan även driva den som jag kommer göra på våran bana då med 12 volts ström från ett i princip från ett bilbatteri. Då har man likadant här att man har en XT90-kontakt in och sen så kommer strömmen in här. Då har vi så fint på våran Västerviks RCs bana att man har då man kan koppla in helt enkelt sina bulletskontakter och sen får man 12 volt ut.
Det var allt för idag. Kika på den här laddaren. Otroligt prisvärd och smidig. Ha det gött. Hej.